Ja, Vänsterpartiet har ju meddelat att de går till val på att vilja förbjuda vinster i välfärden. Mm. Och Kristdemokraterna är inte riktigt av samma uppfattning. Men så har vi partiledarna Jonas Sjöstedt och Göran Hägglund. De ska få kasta sina argument mot varandra om en liten stund. Mm. Men först så ska ni få träffa pensionären Birgitta som har funderingar kring valet av hemtjänst. Hej. Birgitta här kan välja privat hemtjänst för hon bor i en kommun som infört lagen om valfrihet. Det har man inte gjort i Göteborg, Malmö eller 100 andra svenska kommuner. Och det är det den här debatten handlar om. Men valet kan bli svårt. Det finns 846 utförare av privat hemtjänst att välja på. Kanske är det därför bara 45% av de äldre faktiskt gör ett val. Är det då någon skillnad mellan privat och kommunal hemtjänst? Ja, regeringens egen utredare har visat att svaret inte är så enkelt. Enkäter visar att kundnöjdheten är lika stor i båda fallen. Och det ena alternativet är heller inte billigare än det andra. Hej då! Mm. Fick vi veta lite mer om vinster i välfärden. Vi börjar helt enkelt med att ställa frågan, hur ska Birgitta veta vad hon ska välja? Vad svarar du på det? Jag tycker att hon kan gå på vad vänner och bekanta har valt och gillar. Det är en bra utgångspunkt. Så gör vi ju väldigt mycket när vi väljer i andra sammanhang så att man får någonting att gå på. Tycker du om det här systemet? Jag tycker att det är ett dåligt system för att vi ser att vi får en välfärd som vi inte kan lita på. Vi har vårdcentraler som går i konkurs, skolor som lägger ner mitt i barnens utbildning och vi har stora välfärdsjättar drivna av riskkapitalbolag som fuskar, som inte gör det de ska. Och vinstintresset passar inte. Vi måste ha omsorgen om de äldre, omsorgen om barnen som det som styr välfärden. Inte lita på? Hur ser du alltså på det? Jag minns ett inslag för en tid sedan i tv från Jonas hemkommun Umeå. Där man själv inte får välja. Det fanns bara den kommunala hemtjänsten att välja mellan. Och en kvinna som beskrev där hur illa det var med alla olika personer som besökte henne i hemmet och som hjälpte henne med olika saker. Och det är ju det här som Jonas gillar, där det inte finns någon möjlighet att välja. Medan jag tycker att man ska få välja, för att det ger mig en makt över min tillvaro. Och även om det är så, som det sades i inslaget, att många inte väljer bort, så ligger det ett väldigt värde i att jag vet att gillar jag inte det här så kan jag välja någonting annat, avstå från det som inte fungerar. Nu tycker jag att Göran tillskriver mig en åsikt som jag inte har. Jag tycker att man ska få välja vilken vårdcentral man går till, man ska kunna välja vilket äldreboende som passar, man kan ha olika utförare i hemtjänsten. Men de ska inte ta dina och mina och alla skattepengar och stoppa i egen ficka. De ska gå till de äldre. Och vi ser ju en del är helt samvetslösa. De har inga kollektivavtal, de pressar personalen jättehårt, de har dåliga villkor. Och då kommer det att gå ut över de äldre. Och jag frågar dig, Göran, vi vet ju att i de privata så är det lägre personaltäthet. Det är fler som har tillfälliga jobb, alltså man byter personal oftare. Hur blir det lättare för den som jobbar med våra äldre att göra ett bra jobb när man har färre arbetskamrater och när man byts ut oftare? Det ser väldigt olika ut på de här arbetsplatserna. Det är så att inom vårdsektorn, jobbar man hos en privat arbetsgivare så tjänar man mer än vad man tjänar om man jobbar i en offentlig arbetsgivare. Men det som du försöker villa bort lyssnarna med nu, det är ju att säga att man kommer visst att kunna få välja. Vänsterpartiet vill också att man ska få välja. Men du säger ju som Henry Ford som skapade T-Forden som sa att du får välja vilken färg du vill bara du väljer svart. Alltså att du vill inte att det ska finnas några andra utförare. Du vill att det ska vara ett kommunalt eller jag tycker att det här är djupt ohederligt faktiskt att det argumenteras här. Du tar inte ansvar för din egen oreda. Att äldreboenden vansköts därför att de drivs av vinstintresse ibland. Att man inte gör det man ska. Att skolor går i konkurs mitt i barnens utbildning. Det har ni ställt till med. Och istället för att försvara det, istället för att säga att vi ska göra någonting åt det, så tillskriver du mig en åsikt som jag inte har. Man kan ha flera olika utförare. Skillnaden är att jag tycker att det är fel att man tjänar pengar på barn. Man ska inte tjäna pengar på barn. Pengar till barn ska gå till barn. Men det här är ju en enkel argumentation, det ger det utan vidare. Men det blir ju inte bättre för det. Alltså, vad vi ska eftersträva är ju bästa möjliga kvalitet.
Och det är det som ska vara i fokus. Då finns det verksamheter som är privat utförda som är fantastiskt bra. Det finns privata utförare som är mindre bra. De som är mindre bra ska vi ta itu med. Men det är ju precis på samma sätt när det gäller offentligt utföra. Förra veckan kunde vi se en skandal i Ädelgården i Örebro. När jag googlar på Jonas Sjöstedt och Carema så får jag 146 000 träffar. När jag googlar på Jonas Sjöstedt och Ädelgården så får jag 6 träffar. Men inget handlar om kritik av verksamheten. Varför är det så att du skjuter in dig på vem som driver istället för att skjuta in dig på kvaliteten i det som levereras? Är det inte det som är det centrala, därför att Jonas? Vinstintresset påverkar kvaliteten. Om det är så att vi har betalt för tusentals undersköterskor och sjuksköterskor som vi inte får, då får de svårare att göra ett bra jobb. Så enkelt är det faktiskt. Men det är ju vi som vill satsa på välfärden. Vi vill ha fler som arbetar i äldreomsorgen. Vi vill att alla de ska ha grundläggande yrkesutbildning och fortbildning. Vi vill att man ska ha rätt att arbeta heltid. Det är ju ni som i varje möjligt läge har sänkt skatten, tagit pengarna från välfärden och privatiserat. Kvalitet. Får jag stanna upp i ordet kvalitet? Ja. Hur får man bäst kvalitet? Göran börjar. Genom att vara väldigt tydlig med, för det första, vad det är som ska utföras. Och sen mäta mot det. Och är det så att den som utför inte upprätthåller kvaliteten så ska man ytterst stänga ner eller också komma med reprimander på vägen. Och det här gäller både privata och offentligt drivna verksamheter. Jag tror att det är viktigt att ha inflytande. Inflytande för de som använder välfärden. De äldre ska ha makt över sin vardag. Inflytande för personalen. Och då börjar det med att man har en fast anställning. Den minst nödvändiga personen i svensk välfärd, det är era vänner och bekanta bland riskkapitalisterna. Men om vi kommer tillbaka till frågan om kvalitet, alltså hur skapar vi kvalitet för den äldre kvinnan i hemtjänsten? Då säger du i praktiken, Jonas, även om du säger någonting annat, så i praktiken så säger du att det bara ska finnas en utförare. För du kommer inte att få några andra utförare om man inte kan få betalt när man investerar i den här verksamheten. Och jag vill ha fler utförare. Ja, men jag har träffat de här. Och jag vill mäta. Och sen stänga det som inte fungerar eller ta itu med det på något sätt. Men problemet med Johan är ju att han, eller Jonas är att han vill stänga verksamheter som folk gillar och jag som har träffat fungerar. De här. Jag har träffat de här kooperativen med yrkesstolta, välutbildad personal i hemtjänsten. Och sagt, vi vill inte ta ut vinst. Därför att vi vill inte lockas att kompromissa med kvaliteten. Vi vill inte lockas att skära ner på de äldre för att någon ska göra vinst på dem. De behöver vi fler av. De vill vi se fler av. Vi vill ha valmöjligheter, vi vill ha alternativ. Skillnaden mellan dig och mig är att du tror att vinstjakt och girighet skapar bättre välfärd. Och vi inser att det inte gör det. Skillnaden är snarare den att jag ser till kvaliteten och är lika tuff mot dålig kvalitet vare sig den utförs i offentlig eller privat regi. Medan du bestämmer dig för att privat verksamhet ska inte finnas på det här området och med hugg och slag vill mota bort. Val på söndag, Jonas Sjöstedt och Jan Hägglund. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket. Tack. Tack.